Hej hej. Idag ska jag och Peter knacka bort den sista delen av stenen utanför sågverket. Vi har borrat alla hålen vi behöver, så nu lägger vi kilarna. Prenumerera gärna på min kanal så blir jag glad och tryck på like-knappen. Efter att vi har stoppat i alla kilarna tar vi den lilla handsläggan och knackar i dem på plats. Det är lite pilligare när de inte sitter ihop längre. Ja. Normalt ska kilarna sitta ihop med ett gummiband, men ja, de är utslitna och ramlat isär. Det är dags att köra lite service på alla kilarna. Men nu är de på plats, så då är det bara att knacka dit allihopa. Vi börjar med den lilla handsläggan och knacka tills man hör att man har ett jämnt ljud på kilarna. Där sitter alla kilarna ska, så nu tar vi till med den större släggan. Man kan inte tro det, men det är extremt jobbigt att banka med den stora släggan. De två kilarna längst ut är borrade med 24 mm borr. Så de går tyvärr ner i botten ganska fort. Redan efter en minuts användande av släggan börjar det ta på krafterna. Jag går till bort. Ja. Det var ungefär så mycket som Peter orkade just denna gången. Det blir ett par slag till, sen är det färdigt. Helvete vad det studsar. Ja. Nu sjunger kilarna, nu gäller det att bara knacka och knacka för att får de till långsamt glida neråt. Så, då är... Aj. Ja, nästa. Det hände någonting. Nu börjar man höra lite knäckande i stenen. Men jag tror Peter är slut för denna gången. Det är jobbigt att slå med slägga, Peter. Ja. Ska vi byta ett tag? En annan gång? Ja. Nu är det min tur med släggan. Det är väldigt stumt i kilarna. Det är bara att fortsätta knacka på. Men nu känner jag hur de börjar ge med sig. Denna kilen är helt stum. Här ger det med sig. Nu ger även kilen i sidan med sig lite grann. Ja. Och här ser vi första spricklinjen komma. Det är alltid skönt om man känner hur kilarna börjar gå neråt igen. Nu spricker stenen, men det är extremt jobbigt. Det är inte många minuter man orkar att slå. Nu fick jag driva till ner på.
Det känns otroligt bra när de glider ner kilarna. Nu spricker stenen, så nu är det bara att bränna isär den. Nu tar vi spettet och vänder isär så vi får ut alla kilar innan vi tar grävmaskin och petar isär stenen. Det gäller att passa fingrarna också. Så, det var allt för denna gången. Nu är stenen helt borta ifrån sågverket. Prenumerera gärna på min kanal och tryck på like-knappen. Tack och hej, så syns vi nästa gång.